Sändningen presenteras av Stay Live, Sparbanken Lidköping, Kakservice och EM Home. Och sen så fick med sig ett kryss därifrån och sen efter det har det varit idel segrar. Ett Villa Lidköping som har fått på handel centralt och där har vi 1-0. Felix Persson och Kyllönen. Felix Persson som har startat den här matchen helt briljant och varit involverad i princip. Ligamål om man räknar med både spel i Sverige och i Ryssland. Här får han möjligheten till det kanske. Ja, visst kommer det. Mål 1100 för Kristoffer Edlund. Vilket bandymål. För säsongen när han gör 2-0 för Villa Lidköping. Här kommer hörna nummer 4 och returen för Edlund och bollen är i mål. Felix Persson igen tror jag som tar vara på hörreturen där. Nummer 9, Felix. Gratchev kör nu. Gratchev avslutar reducerat. IFK Vänersborg, Ilja Gratchev med ett drömmål. Det behövdes lite. Broberg med bra fart. Går runt, håller i bollen skickligt och gör 4-1 för Villa Lidköping. Makalös prestation av Joel Broberg. Det är... Och det jag skulle säga ytterligare i pausen är också att det finns... Det kan komma mera. Persson! Och då är det 5-1. Hattrick av Felix Persson. Kärnkraftverket ifrån Rättvik. Felix Persson. Ja, om det ska kunna bli en vändning på det här så måste nog Vänersborg göra första målet. Och det gör man också i den andra halvleken när... Ilja Gratchev gör sitt andra mål i den här matchen fram till Edlund i skottsektorn. Laddar, skjuter på täckande Vänersborgsspelarna, men till slut så studsar ändå bollen in till 6-2. Gustav Friman där som är påpasslig på. Och så Herndal helt ren framför målet. Får också bollen, Alexander Herndal. Och då är det 7-2 för Villa Lidköping. Kliver in i sista 10 ordinarie minuterna. Snabbt igång mot Herolöf som är vaken här för Herolöf då. Och då är det reducerat till 7-3. Ja, där stod de och sov lite grann. En bra variant. Försvaret. Vill ha till lite mer av dem. Men varit väldigt osynlig. Bra fart här på Karlgren som bjuder på godis! Lund fin dragning, Lempinen yta finns här ute till vänster. Lempinen kan gå själv och avsluta och gör 8-4. Vackert, det får Kalle Lempinen och det är en ny. Siffrorna skrivs till 8 mål i mot 4 och spöket lever vidare helt enkelt för IFK Vänersborg. När man får möta storebror Villa Lidköping får man väl ändå säga. Ja. Sändningen presenteras av Stay Live, Sparbanken Lidköping, Kakservice och EM Home.